En gång här. Så. Hej, det här var Rickard igen. Jag pratade med Susanne Hegbart på Casino Cosmopol i Malmö. Hur mår du, Susanne? Jag mår jättebra. Hur mår du själv? Det är bara fint. Söndag idag, vi har en ganska spännande vecka framför oss hos er. Vad är det som händer? Det är årets upplaga av Malmö Autumn Poker Week som sätter igång med en satellit på tisdag och turneringarna sätter igång på onsdag. Okej, okay. Så satelliten spelas på onsdag. Är det, vad är det som gäller då? Tisdag spelar satelliten. Ah, okay. Sen på onsdag har vi en 300 over the bar som är en 2-dagars event i år. Jaha, okej. Okay. Nytt för i år. Och när börjar själva main? Fredag klockan 16. Vad är det för ett event? Är det, pågår det hela helgen? Ja, 3 dagar, 7700 buy-in och 3 dagar. Okej, okay. Kommer det komma några danska tror du? Det brukar vara ett hårt slag om Öresund så att det förutsätter jag att det gör. Ja, men det är jättebra. Vad är det då? Finns det fler event på torsdagen till exempel? Är det då den andra dagen av föreventet eller? Ja, då har vi en Crazy Pineapple och sen kör vi en Texas Turbo och sen kör vi även en Terminator på söndagen. Så varje dag finns det en annan turnering också. Ja, men det låter ju spännande. Okej, okay. Vad bra. Allting är i ordning i huset och köket är bra som vanligt och så vidare. Köket är bra som vanligt. De har fullt upp idag med lite brunch, men det ska vara redo. En härlig meny är färdigställd för gästerna. Sen brukar det ju vara så att ni brukar ta in dealers från andra kasinon i landet. Är det så den här gången också? Ja, vi har lite folk från Sundsvall som kommer och gästspelar. Ja, men det är alltid trevligt. Det är alltid trevligt. Okej, Susanne, men då håller vi ögonen på er. Vilka datum är det som gäller? Ska man dit på tisdag om man ska spela en satellit innan? 300 over the bar, 2 dagars turnering. Mm. Och så har vi main event som börjar fredag den 31, 3 dagars. Ja, men det är jättebra. Vi korar en vinnare den 2 november då alltså. Stämmer bra. Jättebra. 2 november. Jättebra, Susanne. Lycka till med eventet i helgen så hörs vi snart igen. Tack så mycket. Ha det så bra. Hej, hej.